Kyrkor och församlingar är som sagt ofta kända för sina många barnaktiviteter. Och vi tog därför hit teologen och läraren Ulrik Josefsson som vi pratade om. Det är okej att påverka barn in i en tro. Ja, det tycker jag. Alltså, påverka är ju ett ord som liksom har lite negativ klang. Va? Det är någon som kommer utifrån och trycker på någonting. Men om man tänker sig att man har någonting väldigt viktigt, viktiga värderingar, viktiga inställningar, viktiga sätt att se på livet, så är det klart att jag tänker ju att det är vårt gemensamma ansvar att påverka i den meningen. Men finns det inte en stor risk att det blir indoktrinering? Indoktrinering är ju så att säga att ta den negativa klangen från påverkan och så drar den ännu mer. Och det är klart att om man trycker för hårt, va, så är det klart att då kan det ju bli obekvämt. Men jag tänker så här att har man någonting som är riktigt viktigt i ens liv, så är det både rimligt och nödvändigt och ansvarsfullt att liksom dela med sig av det. Va? Och det gäller ju i allmänhet. Men det gäller ju i synnerhet om jag som förälder har uppfattningar om hur livet ska levas, om vad som är ett gott liv, hur ett bra samhälle ska bygga. Det är klart att jag, och det gäller ju alla, det är klart att man så att säga försöker implementera eller få det att landa hos sina barn. Va? Men barn har ju inte ett val här. Utan i många andra tillfällen kanske man får välja, vill du spela fotboll eller tennis, vill du göra det här eller vill du göra det här, alltså lite sådär. Och då är ju barnen, men i det här fallet så kan det kanske kännas som att barnet inte har ett val. Mamma och pappa går till kyrkan, ja, nu följer du vackert med. Ja, men så är det. Så är det ju, och särskilt när barnen är väldigt små så har de ju inte så mycket val att stanna hemma. Är man 4-5 år så stannar man inte hemma. Men där handlar det om att som förälder vara klok, att markera att det här tycker jag är viktigt, det här brinner jag för, det här är jag en del av, det här är en viktig del av hur vi är som familj. Men det är klart att går man över den gränsen och liksom tvingar barnen mot deras vilja, så är jag ju rätt övertygad om att det i längden kommer att ha negativ effekt. Men så är det ju med många grejer. Liksom. Det finns ju barn som inte kan äta ärtsoppa för att de blir tvingade att äta ärtsoppa och det liksom slår tillbaka resten av livet. Och det här ligger ju på kanske lite viktigare nivå. Va? Men varför vi lyfter den här frågan är just för att det finns ju många idag som var med i en frikyrka när de var små och sen så valde att lämna och just pratar om det här att man blev liksom inskjutsad i någonting som man kanske egentligen inte alls var pigg på. Vad säger du till dem? Dels tror jag att man ska vara noggrann när man så att säga när man i nutid så att säga beskriver vad man verkligen kände då. Jag är inte säker på att själva grunden i att de här som har lämnat tron, att det handlade om att de blev dittvingade. Jag tror att det ofta handlar om andra grejer. Va? Att det landade aldrig hos dem. Man fick inte det växtrum som man behövde för att liksom växa med tron, utan den förväntades stanna på någon slags söndagsskolenivå. Man var inte beredd att leva med någon flanellograf Jesus i vuxen ålder och så vidare. Men det är klart att det, återigen, trycker man för hårt och så att säga tvingar, då kommer det i regel att slå tillbaka. Och jag tänker, så är det med alla liksom förtryckande strukturer. De kommer förr eller senare att möta sin revolution. Och därför så tänker jag att i mitt föräldraskap så tycker jag att det är viktigt att jag visar vad tycker jag är viktigt. Det här lever jag för. Det här skulle jag önska att du var en del av. Men det är klart att här måste man hela tiden känna in var går barnets gräns. Och går jag över den så riskerar jag att i framtiden få en motreaktion. Har frikyrkan lärt sig någonting av sin historia då? Jag tror det. Hur ser man det? Alltså, dels så tror jag ju att frikyrkan idag är väldigt mycket öppnare. Alltså det är mycket mer självklart att barn och unga idag är del i alla möjliga olika sammanhang och ibland är omöjliga också. Där man förr kanske var lite mer sluten. Jag tror att man är bättre på att
man är bättre på att förstå barns utveckling. Alltså, går vi tillbaka i tiden så var det ibland aktiviteterna för barn var egentligen rätt mycket formade av vuxenvärldens sätt att vara och så vidare. På sådana områden tror jag att vi har lärt oss, eller vet jag att vi har lärt oss väldigt, väldigt mycket. Men jag menar, det här är inte, även om man vet de här grejerna, kan det och strukturera på allra bästa sätt, så är det här väldigt svåra saker. Jag pratade med en psykolog för några år sedan, så frågade jag lite, hur ska man göra just med barn och kyrka för att det ska bli så rätt som möjligt, så att det inte ska bli det här att du vet, mamma eller pappa släpade med mig och det här kändes inte alls okej, att man inte respekterar barnet. Och då så sa hon så här, jag tycker att man ska ställa frågan, det ska vara vill du följa med, det ska inte vara ska du följa med, utan vill du följa med, och då ska det vara minst lika okej att stanna hemma som att följa med, att det inte ska läggas någon skam eller skuld åt något håll. Och då, vad säger du om det? Ja, men det rådet. Ja och nej. Ja, men därför att det är klart att om vi håller på att lägga skam och skuld, så då tror jag, återigen, då tror jag att det får negativ, långsiktig negativ effekt. Va? Men jag tycker inte att det är, rimligt att barnet ska få någon slags känsla av att för mig spelar det ingen roll. För mig är det lika gott. Du kan välja det, du kan välja det. Så resonerar vi ju inte inom något annat område. Och jag tycker inte att det är rimligt att man ska behöva resonera, eller att man inte ska resonera så när det gäller det här som den som är troende har som den viktigaste frågan i livet. Jag tycker att det är rimligt att barnen får en slags känsla av att det här är viktigt för mamma och pappa. Jag ser att det påverkar dem. De väljer att lägga tid på detta. Deras relation med Gud påverkar deras sätt att möta tillvaron och så vidare. Det är klart att det behöver få synas. Och redan det är ju en påverkan. Och då är det klart att man kan ställa frågan, vill du det här eller vill du inte det här? Men det är också rimligt att barnen känner, det här tycker vi är ett bättre val. Det är bättre att välja en bra mat istället för att käka godis. Vi ställer dem inte inför val som vi tänker, det här är ett bra val, det här är ett dåligt val, välj vilket du vill. Varför ska vi göra det inom det här området? Till sist, vad säger du till någon som inte har någon bakgrund med kyrkan eller inte har någon direkt tro, men tycker att det verkar vara jättebra aktiviteter i den där kyrkan på orten som man har? De verkar ta hand om barnen, de verkar vara snälla och schyssta, det verkar vara liksom lite lagom, men är lite rädda för att det plötsligt barnet kommer sugas in någonting som känns lite läskigt och konstigt. Vad säger du till dem? Jag känner inte till några sådana miljöer som liksom, om vi ska använda de här starka orden, alltså indoktrinerar eller suger in eller försöker lura på någonting. Ja. Så där tror jag att man i regel kan känna sig väldigt trygg. Att församlingsmiljöer idag kommer att respektera barnen, kommer att respektera deras gränser, men också kommer att locka dem att, så att säga, ta steg, att göra erfarenheter. Och jag tänker också att när man ser aktiviteterna och tycker att de är bra, så är ju inte det fristående aktiviteter som bara görs för att man vill göra de aktiviteterna. De utgår ju från ett sätt att se på världen, ett sätt att se på människan. Att trons svar är att alla människor behöver liksom gemenskap och närhet, och att Gud är en viktig grund för det, för livet. Så tycker man att aktiviteterna är bra, ja, då är det ju inte helt långt bort att så att säga grunden för aktiviteterna. Också, även om man inte omfattar dem helt och hållet, men de kanske inte i alla fall är skadliga när de tar sig sådana uttryck i sådana aktiviteter, typ så. Det var ett lite långt svar, men ja. Okay. Tack så jättemycket, Ulrik. Tack själv. Tack för att du kom.